Det finns mitt i skogen en oväntad glänta som bara kan hittas av den som gått vilse. Gläntan är omsluten av en skog som kväver sig själv. Svarta stammar med lavarnas asker och skäggstubb. De tätt sammanskruvade träden är döda ända upp i topparna. Där några enstaka gröna kvistar vidrör ljuset. Därunder skugga som ruvar på skugga. Kärret som växer. Men på den öppna platsen är gräset underligt grönt och levande. Här ligger stora stenar, liksom ordnade. De måste vara grundstenarna i ett hus. Jag kanske tar fel. Vilka levde här? Ingen kan ge upplysning om det. Namnen finns någonstans i ett arkiv som ingen öppnar. Det är bara arkiven som håller sig unga. Den muntliga traditionen är död och därmed minnena. Zigenarstammen minns, men de skrivkunniga glömmer. Anteckna och glöm. Torpet sorlar av röster. Det är världens centrum. Men invånarna dör eller flyttar ut. Krönikan upphör. Det står öde i många år. Och torpet blir en sphinx. Till slut är allt borta utom grundstenarna. På något sätt har jag varit här förut, men måste gå nu. Jag dyker in bland snåren. Det går bara att tränga sig igenom med ett steg framåt och två åt sidan som en schackspringare. Så småningom glesnar det och ljusnar. Stegen blir längre. En gångstig smyger sig fram till mig. Jag är tillbaka i kommunikationsnätet. På den nynnande kraftledningsstolpen sitter en skalbagge i solen. Under de glänsande sköldarna ligger flygvingarna hopvecklade, lika sinnrikt som en fallskärm packad av en expert.